Hej och välkommen till Europaparlamentet. Mitt namn är Carolina och jag är praktikant för Nils Torvalds våren 2016. Mitt namn är Matilda av Hellström och jag var Nickes praktikant hösten 2015. Så här ser din dag ut om du blir vald till Nickes praktikant. Välkommen till kontoret, den så kallade officen. Här kommer du spendera många timmar av ditt dygn. När du gör praktik här kommer du också få träffa en massa andra praktikanter. Bland annat på Flux, där på torsdagar är det afterworks för hela slanten. Att göra praktik för Team Torvalds och Europaparlamentet är en upplevelse för livet. Därför borde just du söka liberal praktik.